Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video här på Kevsta-kanalen. Idag så skulle vi egentligen ha släppt en reagera på era Fortnite-klipp. Men tyvärr så får jag inte in tillräckligt klipp längre. Så att vi kommer tyvärr inte kunna göra sådana videos förrän jag får in mer klipp av er. Så vill ni att jag ska reagera på flera av era videos, då måste ni skicka in klipp. Jag kommer länka länkarna under igen där ni skickar in klipp. Om ni vill att jag ska göra det så kommer det bli asnice. Idag så ska vi titta på när streamers blir sjukt arga på Fortnite. Och jag är astaggad. Jag har aldrig tittat på sådana video och det ska bli kul att reagera på det. Jag hoppas ni uppskattar det. Videon är från Fortnite Legion och jag har fått tillåtelse att göra en reaktion på deras video. Så vill ni kolla in deras kanal så finns den också i beskrivningen. Innan vi startar videon vill ni att jag ska göra fler reagera videos på så här rage compilations och fuskare och otur och massa sånt, så får ni gärna tumma upp videon och skriva en kommentar vad ni vill att jag ska reagera på, så kommer jag göra det. Gillar ni det jag gör så får ni jättegärna gå in och klicka på prenumerera och klicka på ringklockan så ni alltid får notiser, för jag kämpar jättehårt mot 100 000 följare. Nu kör vi. All right, shoutout till Fortnite Legion som låter mig använda deras klipp alltså. Okej, okay. Marco Lucorazzi, jag vet inte vem det är alltså. Oh my god, vad gör han? Jag ska inte säga så mycket, jag har bröt min hand, men det där är fan next level alltså. Det kommer bli karma nu tror jag. Ja, han dör. Vad gör han? Det där är så bullshit dock, tangentbordet ligger ju vid sidan av, det är säkert ett söndrigt. Oh, han dansar, han kommer få flip. Han kommer få flip. Åh jävlar, sura kommer bli. Han kommer bli så sur. Åh, vad sura kommer bli. Nej. Slå inte sönder någonting. Okej, sputo. Facebomber. Nästa Michael just grävs det gå. He's in my box. Jo, då vet jag. Scissors, okej. Slå inte saker. Ja, det där, alltså den där var harmless dock. Den där var harmless. Team the Tatman, okej. I died. Why would I want to put the ramp? Det är så jävla kul när man blir på streamen alltså. Ja, fy fan. Man faktiskt har inte brytt sina händer också som jag gjorde. Det var jätteilla. Åh jävlar, han som gick, vad är det? Mongrel. Oh my god, he wouldn't shoot. Han drar ner dinosaurier. Dellor är helt galen alltså. Och han är helt crazy över killen. Han kommer slå sönder tentor nu. Han kommer slå sönder tentor nu. Åh, där kommer det. Han har pajat så mycket tentor den här killen alltså. Det är helt sjukt. OMG! Okej, Cocto. Skrik, jag kan inte skrika så, vet du. Då kan man securitas. Oh, disrespect, okay. Yeah, I think I'm dead. Yeah, I'm dead. God! I'm dead. Symphony, okay? Dry edit. Oh. Nice, dude, we get it. You have a combat! I will break this. Jinnus, okay? Nice, Jävlar, har jag någonsin? Jo, jag har blivit så arg för när jag dog av RPG 1 season 2 typ. This shotgun licks my butthole! Oh my god, the next one. Han är så jävla, Curtis är rolig som fan. Watch! I lost! Han dör det. What are the odds? Fuck the man! Why the fuck are they fucking ping, dude? Fan, det är död. Aj jävlar. Dellor igen, han kom pajat tangentbord. Han har blivit så jävla sur alltså. G-Soddy, det är okej. Okay. Han kommer slå sönder någonting nu. Nej, sluta slå sönder hela saker. Nej, han tog sönder sitt tangentbord. Okej. Okay. Oj, jävlar! Oh my god, så kan man inte säga. Oh, Chris Kim. Oh. Marksman, okej?
I can't get out of this fucking shithole. Nah, I'm fastened. Dude, you cannot move there! That is the lamest shit I've ever seen! Okay, jävla sur om det. Okej, Bander E-tax. Oj, om där nu. Han slängde sönder hela sin mus alltså. Åh jävla, det är pacifist, okej? Okay? Oh. Nu har vi en nack. Åh jävlar vad säger de dit. Åh vad gör han? Okej, Cypher. Han är trappad. Well, come on! Build! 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 What the hell, man? Yazoo! I don't use Discord. I can't see that! Dude, these... Well, I know Matt. Bruh. Are they fucking teaming? I don't know why the fuck didn't they shoot each other. And you're still fucking dog shit. Dog shit. Holy shit, bro. Fuck. Hold on. Oh, I'm dead as fuck. Hold on, in luften. Wow! They weren't even fucking shooting Jesus. Each other. That's bullshit. I'm dead. I fucked up. That's super. Den kommer gå på nu igen. I'm not mad, I'm not fucking varför not mad. Varför har på sig en nundräkt för? Nej, skjuter inte killen. Oj, XQC. Okej. This motherfucker keeps running away. Like, det är så jävla roligt när streamen blir arg alltså. Fy fucking fan. Fight me like a man, you little bitch. Skulle jag bo i skulle jag bo i ett hus YouTube, då hade jag nog gapat mycket mer, men jag kan inte det nu när grannarna inte gillar mig alltså. Come on, bro! Sömfer igen, han dör. I'm just dead no matter what. I have no fucking HP, dude. And then the guy's literally stream sniping. Like, stop stream sniping me, please. Let me play the fucking game. I missed every shot. What? Nick shotta T. Han bakom dig, bakom dig! I hate this game! Oj jävla vad han gapar! Han är så rolig dag många grannar, han blir arg. Ninja okej. People right above us I think. I hate this game dude. Come on, man! This guy getting it right, dude! Get back here, you motherfucker. Cloakston. Oh, I get sniped one more goddamn time by the same guy! Storm. Hit that with something. Ooh. I couldn't grab the fucking launch pad because of these fucking zombies! That is so jävla soon! Nu är hon igen, just Oxy. Ooh. Oj, oj, oj. Fattar vad i disco med henne, någon gapar. På ditt öron alltså. Akta era händer. Sitting behind the chest spawn, are you kidding me? There goes me, boys. Yo, Shaker. Alright. Damn, nah. Bro. Alright, I'm gonna end stream. This game pisses me off, bro. Bitcoin. Oh, where? Va? He's at the top of the portafort. He's at the top of the fucking portafort, bro. Okay. Oh, I set him for one green. GG. You're using. You're using a minigun. Oh my. You had your boyfriend waiting at the really door. Left Hold the on. Game. You're using a minigun, and you had your boyfriend at the door to shoot me in the back while you were minigunning the freaking. Are you kidding? Det där var den värsta hittills. Wow. Till live, det kanske. Oj, oj, oj. Vad är det så sur för? Unknown, okej. Nej, ta det sönder. Den Loreen, han blir så galet. Åh jävlar. Vad gör han nu?
Oh, that was a little sorry. Both on me, they're editing. Nej, han får inte han. Åh, han blir trappad. Where's the bloom? Where is the bloom? If I have a shotgun, that guy is dead. He literally cannot do anything. Okej, Cypher. Cypher. Do I get this pump? Nej. No, I didn't get this. Det här är ju skitroligt, jag hoppas att ni inte kommer och titta på den här videon, då får ni gilla den. Ah, tycoon, jag tycker det är kul i alla fall. Get me off me! Åh jävlar! Jag började gråta lite alltså. He is not dead, I got 96 white! 96 white! Oh my god. Oh my god, he's in my box! It's a pro! Get alive! You're pros and you hop in a mech every game. Holy. These are the guys that got second in trios last week. What the? You're joking. Team I'm spectating also has two mechs. I'm gonna freak out. Hungry. I'm gonna freak out. Okay, Dr. Raccoon. I'm entering it, dude. Oh yeah. Han hugger sin kamera. Hej! Hej, där var videon slut. Där var det allting. Jag hoppas ni hade tyckt om den här. Eller jag hoppas ni tyckte om den här videon. Vill ni att jag ska reagera på fler Fortnite-saker, så får ni gärna kommentera det under. Och tack till Fortnite Legion som låter mig reagera på deras videos. Så att vill ni kolla in dem, så finns de länkade i beskrivningen. Tack för att ni tittat. Vi hörs i nästa video. Kungar ni. Ha det gott. Bye!